Åh, vad härligt. Vad är det med de här gamla hitsen som gör att de går liksom rakt in i hjärtat? Man behöver inte ha någon inledande kallprat på något sätt. Man behöver kanske inte hålla på och göra reklam för dem. Så här, nej, men de är där redan. De har så mycket... Jag tror att det finns så mycket minnen kopplade till dem. Det är mycket som är redan där. Man kan bara lyssna och... Ja, och du har ju plockat ut några av liksom de fem största hitsen. Och jag känner ju igen alla. Var det svårt att välja och bestämma sig för vilka som skulle platsa? Jättesvårt. Alltså, verkligen jättesvårt. För att alltså jag ville liksom välja också låtar som varit viktiga på olika sätt. Du äger ditt skimmer kanske inte har varit någon liksom streaming-succé. Men den har varit en, liksom en jättestark låt för mig på ett annat sätt. Den har liksom fått en... Den har haft... Ja. Hur då? Ja. Nej, men jag tror att den jag skrev den när jag fick mitt andra barn. Så den skrevs liksom när jag var mammaledig, jag hade ett litet barn i famnen liksom, och ja, hur låten formades och den, ja, vad ska man säga, den liksom... Vad var det för känsla som gick in i den där, under den där tiden då, in i låten? Nej, men att alla ord vart tusen gånger viktigare. Den handlar om liksom en plats där alla får vara i fred, där man får en plats jag önskar att mina barn och andras barn får ha. Och det där, man får barn, alltså det, man blir ju överkörd. Liksom. Men det, alltså, det var också bara, både så här, storslaget fred på jorden, men kanske också tvåbarnschocken. Tvåbarnschocken, jag grät av två anledningar. Nej, men jag tror att det man sjunger till sitt eget barn, det är liksom ofta också det man... Eller det jag känner för alla. Liksom. Så det är en stor och en liten. Det här var ju Cry for You. Den är ju nästan 20 år gammal. Mm. Mm. Eller hur? Och du, 15 kanske. 15-20. Men då... Att när du har gått tillbaka till dem så hörde jag att du sa att du hittar liksom nya dimensioner i de här texterna. Det här är ju en danslåt, en ganska, man ska vara på golvet så att säga. Ja, nej, men jag tycker att de här låtarna, det märkte jag redan tidigt, och jag tror också att det var därför de slog igenom så mycket internationellt. Och så här. För att Just Cry For You, de liksom textraderna, och det kanske man kanske inte tänkt så mycket på texten. När man liksom står på dansgolvet och alla är helt fulla och galna. Jag var tvungen att gå tillbaka och läsa så här, vad handlar det om egentligen? Ja. Jag inte. Nej, men jag hittade en rad som jag tänkte du kanske skulle... Det är ändå här känns som kärnan. While you were talking about our life, när du pratade om vårt liv, you killed the beauty of today. Är det själva konflikten här i Cry for You? Alltså, konflikten är ju att det är ett ohållbart förhållande. Och liksom, självrespekten att, så här, ge, att välja sig själv och gå vidare. Men det här tänkte jag liksom inte på då. det var mycket mer idag. Så, alltså, men det är det som är så kul med akustiska versioner, att det får liksom utrymme för texten, ackorden. Man har mycket större... Liksom, när vi gjorde de här då var vi liksom nitiska med fraslängden, frasering. Vi liksom dubbade sången så att den liksom lät på ett särskilt sätt i produktionen. Så här kan man liksom sjunga hur som helst. Det är en musikalisk annan liksom, grej. Men det är ju roligt, för du firar ju då 20 år på scen. Du, allra första plattan var du bara 14 egentligen. Ja, och sen så, då slog jag inte igenom. Men, ja, jag räknade typ inte så mycket de första grejerna, för att jag gjorde så mycket. Jag var ju ute och liksom jagade så tidigt och gjorde så mycket olika grejer. Vilket får en jättekonstig konsekvens också. För det är så här, hur gammal är Peter Marklund, frågar hon. Ja. Jag bara, ja, när jag var med. Hon måste ju vara så här... I min ålder, nej, och det menar inte att du på något sätt ser lika härjad ut som jag, utan det är mer, du har bara gjort så mycket och varit med så länge. Ja, ja, alltså, nej, men jag, absolut, det är jättemånga som tror att jag är äldre. Ja, men nej, jag började väldigt tidigt. Och jag har ju liksom också, i och med att jag började, slog igenom när jag var 18, så har jag... Ja, det har ju varit att jag har gjort en liksom, min karriär har liksom...
man växer ju väldigt mycket som människa, eller förändras väldigt mycket. Från 18 till liksom 39 nu så händer det ju väldigt mycket. Och det händer ju mycket musikaliskt också. När man slår igenom, när man är 35, då kanske man liksom har... Då visar man det här, liksom, det som, där man är då. Så jag har ju hunnit med massa olika liksom, musikaliska faser. Nu har du ju sjungit de här låtarna under årens lopp också, men att ändå gå tillbaka och fördjupa sig, blir du nostalgisk? Nej. Alltså jag, det var därför jag också ville att skivan skulle heta And the Story Goes. För att jag, alltså jag kan tycka om att gå tillbaka, men det måste finnas ett, liksom ett fokus fram. Man vill liksom vidare. Så för mig att gå tillbaka var på något sätt att gå vidare. Liksom. Ja, men det finns något fint i att liksom, bara omfamna allt man har gjort. Det är så lätt att man bara, nej men det där gjorde jag då. Och sen så bara, nej. Och sen, ja, nu vill jag bara göra det här. Och det kan man ju också göra. Liksom. Så det här firandet fick vara liksom ett gå vidare. Jag kan inte unna dig. Liksom. Du måste ju haft något minne från någon turné där du säger... Fasiken, det här var kul. Tänk om man fick vara med om det en gång till. I alla fall var roligt att jag har varit med om det. Kommer du på något sånt ögonblick under din 20-åriga karriär? Alltså jättemånga. Säg något. Nej, men USA var jättehäftigt när jag var inne på och åkte liksom hummel limousin i Manhattan och stod i takluckan och vinden i håret och de spelade liksom hiphop i alla andra bilar. Vi hade typ race och vi hörde min låt på radio och bara maxa och bara wow. det var otroligt liksom. Nej, men det har varit, jag har liksom fått vara med om så många så här häftiga skiften på något sätt. Sen när jag kom till Sverige och sen slog jag igenom här igen, fast på ett helt annat sätt. Det har varit häftigt. Där, du fyller 40. Ja. Är det någon kris för dig eller hur förhåller du dig? Nej, alltså jag vet inte riktigt. Jag vet inte. Ska jag ha kris? Jag citerar alltid min svärmor i de sammanhangen, Margareta Strömstedt, som sa att det är alltid övergångarna som är värst. Okay. Mm. Så att, ja, man kanske kan tillåta sig själv. Det är kanske bra att reflektera lite. Ja, jag kanske ska förbereda mig lite. Ja, nej, men det känns bra. Alltså, det känns bra. Det är skönt att jag ändå fått jobba ett tag nu. Okay, så, det är lite jobbigt också, det är det du säger. Ja, men det är säkert lite jobbigt. Jag vet faktiskt inte. Jag är ganska chill faktiskt. Ja. Mm. Men att ha varit med om så många storslagna saker... Känner du att du har fått liksom, din belöning eller dina framgångar? Eller känner du att du strävar fortfarande efter nya kickar på det sättet? Alltså jag tror att jag strävar efter andra kickar nu. Jag kanske förut kanske jag var... Alltså man, i och med att man lär sig nya saker hela tiden. Och det gör ju att man kan liksom bli mer specifik i olika... Nu tycker jag så kul med låtskriveri. Liksom det här akustiska, det är liksom, har varit jätteroligt. Jätteroligt att göra dem. Men också så här, låtskriveriet. Det har ju liksom blivit texter tycker jag. Det är liksom en helt... Det är så kul. Jag tycker nästan att det är roligast. Det är liksom ett avgörande för mig. Vad texten handlar om för att jag ska kunna göra musiken. Typ. Så var det inte förut. Kommer du göra en Annika Norlin och börja skriva böcker? Nej, det tror jag faktiskt inte. Nej, det tror jag inte. Men man vet aldrig. Jag trodde liksom inte att jag skulle... Riktigt, jag har ju liksom producerat en del och varit liksom co-producent. Och, alltså jag trodde aldrig jag skulle göra det heller, så att man vet liksom inte. Du har ju förhoppningsvis ett långt liv framför dig. Du är bara 39, du är ju jätteung. Är det? Ja, det kanske jag är. Ingen aning. Jag känner mig som ett barn. Ja. Det är det bästa med att vara artist, att man får liksom vara barn hela tiden. Ja, så jag skrattar lite för högt här kanske eftersom jag lever med en artist. Ja, jag vet, eller hur? Han är också ett barn. Vad härligt. Vi ska faktiskt jobba nästa på Rival. På tisdag ska vi spela tillsammans. Ja, just ja. Vad trevligt. Ja, din man. Ja. Ja. Du, tack så hemskt mycket för att du kom hit idag och spelade från nya plattan. Tack. Petra Marklund alltså, 20 år som artist, ny EP. The Story Goes On. Ja, The Story Goes. Nej, and the Story Goes. And the Story Goes.